Föreläsning 5 står det här fortfarande, precis som det gjorde i onsdags, eftersom att jag har färdigt med interface här. Så jag tänkte vi skulle bara helt enkelt köra vidare på det här exemplet som vi hade. Så som sagt, föreläsning 5 då. Interface kommer vi ramla in på, men såklart kommer vi att repetera lite av det som vi pratade om här i förra veckan. Det var ju inget, hade ju inget bildspel eller någonting sånt, utan vi hade ju bara det här exemplet som vi utgick ifrån då, där vi har rotat i saker och ting. Och vad är det för någonting man kan läsa ut av det här klassdiagrammet? Det är faktiskt en hel del saker här. Vi kan se här att det finns 3 stycken abstrakta klasser och så finns det 6 stycken konkreta klasser. Okej. Okay. Kan vi väl börja nysta i den änden då. Och vad är det för skillnad mellan en abstrakt och en konkret klass då? Ja, abstrakta klasser, de kan vi inte instansiera objekt av. Konkreta klasser kan vi instansiera objekt av. Så hippo, wolf, dog, cat, lion och tiger, det är exempel på konkreta klasser som vi kan instansiera objekt av. Medan animal, canine och feline är exempel på klasser som är abstrakta. De kan vi inte instansiera objekt av. Jaha, vad har vi då för någon glädje av en abstrakt klass då, kan man ju undra egentligen, om vi nu kan instansiera objekt av dem då. Jo, vi kan ha dem att samla kod som är gemensam för ett antal klasser. Som i det här fallet då, så har vi våra tiger, lion, cat, dog, wolf och hippo. Samtliga de där har ett födelsedatum, birth date, och de har metoderna eat, make noise, roam och sleep. Alla djuren kan ju det här, och då definierar vi det i en klass som gör då i sin förlängning att vi kan med hjälp av en animal referens säga till instanser av wolf, dog, cat eller hippo till exempel att de ska just göra de sakerna som definieras i den abstrakta klassen animal. Vi kan alltså skicka den typen av meddelanden till de här konkreta objekten. Det var oerhört kort runt omkring just konkreta och abstrakta klasser. Sen så har vi ju såklart arvet här också då, inblandat i det hela. Det har vi pratat om vid lite tidigare tillfällen. Så förutom det här konkreta och abstrakta klasser så var det ju lite andra grejer. Men då behöver vi nog titta lite närmare till exempel på klassen animal. Här ser vi då att vissa av metoderna som finns i klassen har implementationer medan andra inte har det. Här tvingar vi då en användare som ärver ifrån den här klassen att implementera make noise och roam. Men skulle vi vilja ha en viss form av frivillighet, att man vill kanske inte alltid överskugga, göra override på den metoden som finns i en basklass. Nu ser vi inget exempel på det här, men kommer ni ihåg vad det var för något reserverat ord man skulle använda sig av då istället för abstract? Ja, där hörde vi någonting. Så skulle vi till exempel vilja göra eat här virtual, för det är inte alla djur som låter num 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 av någon anledning, va? Då talar vi om det, att den här metoden den ska vara virtuell, som man säger, kallar det då på svenska. Och det här medför då att nu finns det ett val här i klasserna som ärver härifrån om man vill implementera sin egen version av it eller inte, men man behöver ju inte göra det. Utan då godtar man den versionen som finns här. Men skulle vi då till exempel då vilja överskugga it i klassen dog,
Jo, då väljer jag och just överskugga den, och det gör jag med hjälp av Override. Och så som ni ser här nu, när koden automatgenereras av det här verktyget som jag har här, så ser ni att det är lite utgråat, nästan lite diffust här om ni jämför med metoden som heter Make Noise, va? Och det där har att göra med att den här metoden, EAT, den har ingen funktion i sig, eftersom den anropar basklassversionen, det vill säga det vi skrev i Animal. Och det är det som står base.eat, som innebär att då vill vi köra koden som finns i basklassversionen. Frågan gäller här base, så som jag skriver här nu när vi anropar en metod, kontra när jag pekar ut vilken konstruktor det är som den ska använda sig av. I det här fallet så har vi inte tagit upp några konstruktorer i det här exemplet. Men vi kan ju bara kika. Jag ska bara komplettera den här metoden med lite eget här. Vad gör hundar? De glufsar väl. Eller glufs. Om det är en stor hund, inte en sån där handväskehund, nej. Jag tror inte de klarar av. Men här ser vi ett exempel på där jag har överskuggat EAT, men trots det så väljer jag att anropa det som finns i basklassversionen. Så om det är som så att jag skapar ett hundobjekt här nu då, och sen via referensen skickar ett meddelande till objektet att exekvera metoden EAT, då kommer det här innebära att då kör en EAT i Animal, eftersom det står base.eat, och det kommer skriva ut nom nom nom, och därefter så kommer den skriva ut glufs glufs. Så vi har alltid tillgång till basklassens implementation av en metod som vi överskuggar, under förutsättning att den är virtuell då, såklart. För att ta upp besvarande frågan angående base då, så med hjälp av base, när vi skriver kolon då efter klassen som vi ärver, varför gillar den inte? Vad ställde blev den då? Jag tappar bort mig. Är det inte den där i konstruktorn? Ja, så. Usch, för många språk ibland. Så, ja. Base. Då kan jag då alltså i anropa basklassens konstruktor, och är det som så att jag inte har någon konstruktor definierad i min klass, då kommer alltid default-konstruktorn att anropas. Det är likadant om det är som så att jag har en konstruktor här i doggen klass här, string name eller vad det nu är för någonting vi vill göra. Vilken konstruktor i basklassen kommer anropas här nu då? Jag har ju inte spesat någon. Anropas det ingen konstruktor i basklassen då? Nej. Jo, det anropas alltid default-konstruktorn om jag inte specificerar någonting. Så det här innebär att det måste finnas en default-konstruktor i basklassen för att den här koden ska fungera. Så om jag lägger till en konstruktor här nu då, i lite hastigt bara. Här ska jag ta bort. Och så går vi tillbaka till dag här, så ska vi se vad som hänt här. För nu har vi inte längre någon default-konstruktor i klassen Animal, för den automatgenereras ju när jag inte har någon konstruktor alls. Nu har jag lagt dit en konstruktor som har en parameter, det vill säga okej, jag har spesat en konstruktor här, nu automatgenereras det inte längre någon default-konstruktor. Och då kommer vi se här, förhoppningsvis då. Ska vi se, ska vi spara allting också kanske?
att det här inte går så bra längre, va? Eftersom jag inte har någon... Jag pekar inte ut vilken konstruktor i basklassen det är som ska användas. Nu är det ju dessutom K9 här emellan, alltså. Så det är katten på råttan och råttan på repet i det här fallet, utan det är hela vägen som man måste styra upp det här, såklart. I det här fallet var det jävligt dåligt till exempel. Jag skulle ha gått in i K9 och gjort det här, såklart. Men alltså, det måste finnas en konstruktor, en default-konstruktor, om inte spesare med hjälp av base. Men vi kan använda oss av base i ett annat sammanhang också, nämligen för att spesa exakt vilken metod det är som jag vill köra i basklassen eller medlem. Det kan ju vara en egenskap, fält eller vad som helst, alltså. Men base, det använder man ju alltså i samband med när jag överskuggar någonting och jag vill komma åt den virtuella metoden i basklassen. Okej, är det någonting annat som kan vara värt att ta upp här? Man ser ju här på de här figurerna här nu då, symbolerna runt omkring, och då ser ni att det är streckat runt omkring de här abstrakta klasserna. Det betyder just att de är streckade, och det här är alltså UML standard. Sen finns det ju innehållet här som inte är så standardmässigt i UML, men just det att tala om att en klass är abstrakt, det vill säga att man kan inte instansiera objekt av den. Så gör man det med streckad linje. Och så ser ni ju just att make, noise och roam, de är kursiva, va? Så det betyder att de metoderna är abstrakta. Men nice, bra, vi har... rätt så många klasser här nu då. Okej, ska vi fylla på vår djurpark lite grann, har jag tänkt mig då. Med en människa. Sen ska vi inte ta diskussioner om människan är ett djur eller inte, men i den här lilla exemplet så tillåter jag mig att göra så i alla fall, va? Naturvetare som jag betraktar mig som. Ska vi ta och lägga dit en klass. Man får den väl heta. Just det, fasen, det var VB som var inställd på den på något sätt. Ja. Då gör vi så här. Då får vi handjaga det där istället. Add class man. Och det är ett djur. Och där spår vi den, och man har vi här, och man ärver ifrån animal. Okej, då första frågan här runt omkring det här nu. Kompilera den här koden så som den ser ut nu. Nej. Okej, svaret på den är nej. Varför blir nästa fråga då, ja? Den måste implementera de abstrakta metoderna som finns då i basklassen. Och man är väl direkt från animal, så den är att jämställa med hippo just i det här. Det är fallet, så den måste alltså implementera alla de medlemmarna som är abstrakta i basklassen. Jag skulle få lite hjälp av verktyget här, men implement missing members, just det, så var det. Finish, så
Så då har vi de här Make Noise och, ja nu släpper jag skriva det där, och Roam då. Och den har lagt ut det här i något implemented exception, för att det är som så att jag instansierat med en objekt här nu då och kör det här då, så kastar den ut undantag. Pratar på. Ingen på sofflocket. Sådär. Har vi uppfyllt de villkoren som finns. Beträffande liksom att nu implementerar du den här verkligen, alltså de abstrakta medlemmarna som finns ifrån, som du närver direkt då ifrån klassen Animal. Och vi ska gå till Pro. Till program här. Det var ju synd. Static void do work hade väl någon metod som hette, och animal. Så, och sen så skulle den äta för oljud också, va? Och sen tar vi en tomrad på köpet där. Och sen så ska vi göra så här. Men, lika med new. Men, do work. Man. Och det här är ju för att verifiera att det här arvet nu fungerar, va? Så, och att vi kan koppla ett animal-koppel så att säga till man-objektet här, och via det här animal-kopplet då, referensen med andra ord som kommer heta animal här nere, så vill vi skicka meddelande till objektet att den ska exekvera metoderna eat, roam och make noise. Och det här borde ju fungera utan några som helst bekymmer, va? Eftersom man här ärver ifrån animal. Tydligen så låter ju mannen, eller man får jag väl säga då, människan, nam nam nam, och sen ligger på sofflocket och pratar på. Fungerar, va? Okej, inte så märkligt egentligen. Jag har inga konstigheter med det här. Eller är det intuitivt uppenbart hur det här fungerar? Då ska vi ta och lägga till någonting här i klassen dog, tänkte jag. Något som hundar sysslar med, va? Okej. Okay. Så har vi lagt till en metod här nere på hunden då.
Nej. Kan ju inte göra det så här. Va? Det var ju lite märkligt. Jaha, PN Lampost, ja, det går jättebra. Och sen så gör vi väl dog.do. Förlåt mig. Do work rakt upp och ner och skicka med dog som ett argument ska vi göra. Men vadå, den kan ju göra det. Så det måste vara fel i gränssnittet här på något sätt. Att den talar om att inte den där finns. Men... Vi kör på här, det är säkert fel. Ja, visst är det fel. Men... Nej, jag vill inte fortsätta. Animal does not contain a definition of for pin or lamp post and no extension method accepting a first argument. Hur hänger det här ihop? Egentligen. För jag har ju sagt det, det är ju objekten som kör koden, va? Liksom, lite slarvigt har ju sagt det på det viset. Eftersom det är enklast och det är enkelt att tänka så ju. Och man hamnar inte helt fel när man tänker så. Men uppenbarligen i det här fallet, för här går det jättebra att anropa den här specifika metoden. Men här nere när vi fortfarande har, för här skickar jag ju med hunden ner hit. Men då har jag inte tillgång till den här metoden längre. Varför är det på detta viset? Bestämmer inte objekten helt och hållet själv vilka metoder det är som den ska exekvera? Vi kallar ju på animal och i animal sen så överskuggar vi ju metoderna från dem. Och det är som att animal inte har någon implementerad för pen och den post. Okej, bra. Då vi går till klassdiagrammet för att reda ut lite runt omkring där. För vi har ett konkret dog-objekt. Så länge som vi har en referens av typen dog så kan vi skicka meddelanden till vårt dog-objekt som är make noise, peon och lamppost plus allting som den ärver i övrigt då ifrån basklasserna då, va? Som animal och canine definierar. Eller från basklassen som animal och canine definierar. Så där kan vi anropa då eat, make noise, roam, sleep plus peon och lamppost. Men det är referensen som bestämmer vilken, alltså som känner till så att säga vilka meddelanden jag kan skicka. Och är det som så att vi har en referens till ett dog-objekt som är av typen animal, och det är ju helt okej, vi kan alltså ha en referens som är av typen animal som är kopplat till ett dog-objekt. Då kan vi bara skicka meddelanden så att säga till objektet som animal definierar. Det vill säga egenskapen birth date, eat, make noise, roam och sleep, men inte peon och lamppost. Även om objektet i sig kanske så att säga känner till det här. Men vi kan bara anropa metoderna som animal definierar. Ja, egenskapen också. Jag brukar se på det här som koppel. Så jag menar, har jag ett animal-koppel kopplad till min hund så kan jag så att säga rycka i kopplet på ett antal olika sätt. Eat, make noise, roam och sleep. Sätter jag däremot på ett dog-koppel på min dog-objekt då kan jag dessutom då, förutom de här då, eat, make noise, roam och sleep även rycka till då, peon och lamppost. Så referensen typ bestämmer vad det är för någonting vi kan så att säga, skicka med, vilka typer av meddelanden vi kan skicka till objektet. Men vilka typer av metoder i princip vi kan säga att det ska exekvera.
Okej, ska vi släppa den biten? Ska vi titta på någonting annat som inte är helt annat egentligen? Något som är bara lite annorlunda. Okej, vi har fullt med djur här. Nu har jag ju tänkt mig så här att vi ska ha... en klass till som heter car då. Okej. Lite krystat här nu då, liksom jag tycker det verkar vara rätt. Det finns lite saker som en bil där som vi återfinner där i animals, som en bil kan ju göra, och kommer nu inte att säga att den där bilen är en Jaguar, alltså för att bli lycklig. Det brukar alltid någon kläcka ur sig nämligen. Den slukar bränsle på det ena eller andra sättet. Vad det nu är för någon typ av bränsle. En bil kan definitivt föra oljud. En bil kan definitivt kryssa omkring. Va? Och en bil kan ju vara parkerad. Sleep, fine, bra. Det passar ju in hyfsat. Va? Så det är ju ingenting som hindrar alltså, att jag gör på det här sättet. Att vi låter den där ärva från... animal. Problemet löst egentligen. Vi kan stoppa in den här. Vi kan skicka den här till do work och den kommer att göra massa saker då, va? Eller hur? Men är det smart att göra på det här viset? Efterlikna den här verkligheten? Svar på den frågan är uppenbarligen nej. Det efterliknar ju inte verkligheten till 5 öre. Och därför är inte det här någon bra konstruktion. Jag menar så, men det är ju ingenting som hindrar att jag rent så att säga, tekniskt gör det här. Det är ju liksom, det är bara en semantisk historia här egentligen. Va? Att jag har valt, kan vi väl kalla det, egentligen ha en bil, en car ärver från animal. Men inte så bra konstruktion egentligen. Så vi tar bort den där arvet då. Togs det bort ifrån filen när jag gjorde så? Jag har inte brytt mig om att konfigurera det här, för jag kan ju skapa allting här grafiskt. Men jag gör det inte nu för att generera en Visual Basic-kod. Men någonting som en bil definitivt gör, det är ju att den för oljud, va? Ja, det är ju inte så säkert i och för sig, men... det knastar om däcken om inte annat. Brum. Brum. Så vi har en bil, vi har make noise. Det finns ingen som helst koppling huvudtaget till animal, och det ska det ju inte vara heller, va? Animal har också en som heter make noise, men det är två helt separerade saker. Det finns ingen koppling däremellan whatsoever. Ska vi introducera ett problem här då? Den här metoden do work, den är superintressant, och den är, innehåller kod som kan vara gemensam både för djur och för bilar. I det här fallet så nöjer vi oss med en metod, make noise. Men det här går ju inte.
cannot convert car to animal. Okej, okay. Ja, hur kan vi få den att göra det då? Jo, det är att vi låter car ärva ifrån animal, va? För nu ärver ju car ifrån animal. Och sen för att vi ska göra det här väl riktigt här nu då, i och med att vi ärver därifrån, så override måste det väl stå där då. För då borde det väl vara som så att den här koden kompilerar. Och nu är det inget rött streck längre under car där på rad 13, så det här fungerar ju klockrent nu. Men vi kom ju fram till att det här var ju en omöjlig konstruktion. Car ska inte ärva från animal. Så då är vi tillbaka till ruta 1. Är det här någonting som är helt omöjligt att uppnå då? Okej. Okay. Ja, får något förslag här? En relation till animal. Man kan plocka ut någonting. Så man kan plocka ut någonting ifrån animal. Mm. Okej, okay. Ja visst. Nej men vadå, det går ju alldeles utmärkt. Association till människan. Ja, får vi det här på distans. Association, det innebär då att man stoppar in bilen som en del av djuret då. Om jag ska översätta det här lite grann, va? För då får vi nog form, alltså man ska verkligen ska gå på ordet association här. Men jag vill inte göra det. Det är ju också en mindre bra konstruktion. Alltså varför ska varje djur här på jorden ha en bil knuten till sig? Men kan man inte då göra så att när du skickar in do work, kan man inte göra som så att man skickar med två argument, animal, animal och car, car? Det är ju en alternativ såklart. Sen får man ju stöka lite när man anropar såklart den här metoden då. Och sen kolla vilken som är satt och om det är animal eller om det är car. Ja. Hur skulle ni göra den här grejen i JavaScript då? Kan ni hitta på något sätt? Jag står här och försöker hitta på något sätt nämligen. Vad är det för någonting som car och animal har gemensamt då? Och det är objekt va? Så blir det inte tillstökat. Så svar på den här frågan egentligen då, om man nu vill ta den långa förklaringen, det kan vi väl ta och göra då. Vilken är den gemensamma nämnaren här? Då går det jättebra, för då kan jag både anropa do work genom att skicka med en referens till ett man-objekt och skicka med en referens till ett car-objekt. Okej, okay, men då blir det problem med make noise där, så vi bara flyttar problemet här. Okej, okay, men då kan man ju, för det här påminner rätt så mycket om hur man skulle kunna göra JavaScript faktiskt. Nämligen att du skickar med ett objekt där. Sen så hade allting bara fungerat i JavaScript, för det ser ju ut så här va. I JavaScript, då har du bara sett ut så här ju. Upp, färdigt, inga problem, det går jättebra. Bilen har en make noise och man har en make noise då också, så där färdigt. Och hade man i JavaScript velat undersöka vad obj var för någon typ, då kunde man göra med hjälp av instance obj. Sådana konstruktioner finns det ju också i
i C-sharp såklart. Men jag ska inte gå in på den delen egentligen. För det jag skulle kunna göra är att jag kan ju försöka typomvandla obj till car. Och går inte det så okej, då tar vi det som ett animal istället. Och sen så kan jag då anropa den här make noise i så fall. Så det är en framkomlig väg, men den är stökig. Så nej, det funkar inte riktigt att göra så här. Så därför ska vi ta och göra någonting helt annat angreppssätt på det här. Då ska vi introducera någonting nytt, men ni hänger med på problemet på något sätt, och det är lite småstökigt att lösa det. Vi skippar C-sharp och går till JavaScript, så har vi inget problem överhuvudtaget. Det är en icke-fråga där på sätt och vis kanske. Men starkt typat språk, vi vill ha koll på läget. Jag ska inte lägga till en ny klass, utan jag ska lägga till någonting som heter ett interface. Och när man namnger interface när man håller på i C-sharp, så brukar man alltid inleda dem med stort I. Det är den enda kvarlevan ifrån någonting som kallas ungersk notation hos Microsoft. Det är Microsoft som ligger bakom C-sharp. Och det I står ju såklart för interface. Om vi tittar på hur man gör till exempel där man har motsvarande konstruktioner i Java, så har man inget stort I där, utan där bara namnger man dem rakt upp. Man behöver inte ha inledande med ett stort I, men jag gör det här eftersom alla interface som ingår i ramverket, .NET-ramverket, börjar med stort I. Så därför fortsätter jag med det. Noise. Hur har jag stavat noise? Jag kommer aldrig ihåg om det är rätt eller fel där. I noise. Så. Vi ska bara titta här. Make noise med S var det ju såklart då. Och ja, jag vill ändra den där med, så då ändrar den på den klassens namn eller interfacets namn här också. Och ett interface, vad är det för någonting då? I princip kan vi säga så här, det är en abstrakt klass med bara abstrakta medlemmar. Men man använder ett accessmodifierare på något sätt, så det enda som jag talar om här, det är att okej, vi ska ha en metod som heter make noise här. En metod väljer jag att bara definiera här, make noise så. Och vi går in i klassdiagrammet. Tar jag bort den där. För enkelhetens skull. Det blev inte mycket bättre. Så där, och sen så skulle vi ha med oss mitt interface här som ni ser här, visas på det här viset, och den har en medlem, make noise. Börjar ni hänga med på var någonstans där kommer att parka hem? Car och animal, de har ju en sak som är gemensamt, va? Det är att de ärver ifrån objekt. Tänk om man kunde få dem att använda sig båda två av iNoise då, för då har de en annan gemensam punkt, eller hur? Ja, det kan ju få dem att göra.
Precis på samma sätt som jag kan tala om att de ska ärva från en klass här nu, så kan jag tala om att de ska implementera ett interface, man brukar säga. I princip så står det ju så här, här. Animal ärver från objekt ska implementera interfacet som heter iNoise. Vad det gör den ju. Vi har ju där på rad 17 public abstract void make noise. Och lägg märke till här, nu kan jag tala om att den ska vara publik, jag kan tala om att den ska vara abstrakt. Det viktiga är att det står void make noise här, för det är det som mitt interface har definierat, va? Då går jag väl till bilen då. Och så ska jag väl tala om att den här bilen nästan ska implementera interfacet iNoise. Jag tog bort override eftersom jag inte ärver längre från Animal, va? Så då, det enda som jag talar om här, att den här minsann ska implementera interfacet iNoise. Då tar jag bort, kommenterar bort min metod här nu då. Då blir det ett rött streck under iNoise uppe. Och då står det här, car does not implement interface member iNoise make noise. Implement interface. Okej. Okay. Jag är alltså tvungen att implementera det fullständiga interfacet. Hade det varit som så här att min iNoise här hade innehållit fantasin tryter. Ett gäng metoder. Och kommer ut och gnäller om att samtliga metoder i interfacet, medlemmar i interfacet, måste vara implementerat. Så när vi implementerar ett interface så kan vi inte bara välja ut några av metoderna som interfacet har, utan vi måste implementera samtliga metoder som interfacet har. Precis som när vi ärver från en abstrakt klass till en, och vill skapa en konkret klass. Vi måste implementera samtliga abstrakta medlemmar, va? När vi implementerar interface så måste vi implementera samtliga medlemmar som interfacet definierar. Men nu ska vi ju inte ha mer än en enda. Så av den anledningen så tar jag ju bort dem där. Men häng med på att man måste implementera samtliga medlemmar som interface definierar. Och det gör ju klassen car nu, och det gör ju klassen animal via make noise, och via animal så kommer ju såklart dog att göra också, eftersom dog ärver ifrån canine som ärver ifrån animal. Med andra ord så kan vi då säga att okej, okay, alla som ärver ifrån animal implementerar interfacet iNoise. Dessutom så car som inte har någonting som helst att göra med animal på något vis implementerar också interfacet iNoise. Vi har en gemensam nämnare utöver basklassen för animal och car som ju är objekt, va? Så, hur ska jag förändra den här koden nu för att det här ska fungera? Niklas borde svara på det här, för du har redan svarat på det med lite välvillig tolkning från min sida. Fast det var väl en kvart sen. Ja. Det var inte riktigt så som du uttryckte det, men då.
Ja, precis. Det var någonting att skapa någon relation emellan på något sätt du formulerade det. Det tolkade jag, eftersom jag visste svaret, på ett välvilligt sätt. Men istället för objekt här så ska vi ta det som är gemensamt mellan de båda två nu, nämligen I noise. Fungerar. Så interface, det är ju någonting helt nytt, det har ni aldrig stött på tidigare, mig vetligt i alla fall. I alla fall inte under den här utbildningen, i alla fall inte i den här formen. Nämligen att vi kan klistra på ett gränssnitt, hitta på ett gränssnitt. Och så säger vi då, och tvinga objekt i det här fallet, eller klasser, att konkreta klasser, att implementera det här interfacet. Och helt plötsligt så kan objekt som inte har någonting att göra med varandra, om vi tittar på hur, vilka klasser de ärver ifrån och sådär, kan utnyttja en och samma kod. Så länge som vi använder kopplet iNoise. Alltså referensen måste vara av den här typen. För allting det som iNoise definierar här nu, kan vi beordra det här objektet som vi har skickat hit. Så jag kan ju såklart inte tala om att det här ska äta, eftersom det definieras inte i iNoise. Det görs i Animal och det är det enda stället där det görs. Men det är ju inte det som är gemensamt här, va? Och det definieras inte i iNoise, och därför så kan jag inte skicka det här meddelandet. Se, klockan är 11.07 men jag kör. Jag har inte så mycket kvar, tror jag egentligen. Så jag kör färdigt här, så skippar vi rasten idag. Vi kör väl här då, och sen så borde det bli som så, om vi tittar på hur koden är skriven där på rad 10, så anropas do work och skickar med man, och det där borde leda till att make noise då på rad 18 kommer att skriva ut pratar på. Sen så anropar vi do work på nytt igen på rad 13, men då skickar vi dit en car-referens, och make noise borde skriva ut brum brum då, va? Eller hur? Och det är väl alltid bra att köra koden i huvudet innan man provkör det, för då vet man ju om det här överensstämmer med det som man tror sig få ut som resultat, och pratar på brum brum. Jättebra, det här verkar fungera. Så helt plötsligt har vi liksom ett typsäkert sätt här nu då att låta objekt som inte ingår i samma arvshierarki förutom objekt utnyttja samma kod. Och vi behöver inte upprepa oss själva då, utan det räcker med en implementation. Men såklart är det som så att man ska, förutom make noise i den här do work, göra massa andra saker än det som interfacet definierar. Då går det inte att lösa på det här viset. Då måste jag ha två olika metoder såklart. Eller så kan jag trixa och fixa lite grann här också, såklart. Okej, det här som jag gör nu då, vad är det för något då? Och det är nämligen som så att jag kan undersöka vad det är för någon typ av objekt som jag fått en referens till. Och det jag ska göra här nu då, det är en explicit typomvandling. Typ. Det här har jag inte provat. Det är sådana här saker man ska prova och göra egentligen på föreläsningar. Det var bara en grej jag fick för mig när jag körde in hit på morgonen. Tänkte jag, men det där måste jag nog. Och så kom jag på det nu när jag stod och pratade om det här.
Jag måste provköra här först, innan, för annars är det ingen idé att vi fortsätter att föra en diskussion. Men det är ju rätt så intressant kan man ju tycka då, att det kommer ut en num num num, pratar på för människan, men för bilen kommer det vara ut brum brum. Har du ett frågetecken här, men får du kolla om det finns eller? Ja, det där är ju Elvis-operatorn som den hette när den kom. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu bara för det. Jag får bara det där i huvudet, Elvis-operator. Jag ska förklara koden. Vi kan ju se vad som händer. För det är två grejer här. Dels att jag använder S på det här viset som jag gör här. Och sen så är det ju såklart den här lilla historien också. Jag ska förklara var sak i tur och ordning. Jag måste bara testköra och se ifall det fungerar på det viset som jag har för mig att det funkar. För jag sa att det var en explicit typomvandling, det som med S, va? Och det där är också ett annat sätt att uttrycka en explicit typomvandling, eller hur? Men i och med att jag gör en explicit typomvandling och det inte går att göra om en bil som i det andra fallet här refererar till, då kastas ett undantag. Så då måste jag omsluta det här i en try-catch-sats i så fall. Oj, vad bökigt det blev. Men det där förekommer rätt så ofta att man vill faktiskt göra det här, men det blir så stökig och ful kod av det hela. Så därför så har man valt att göra som så att vi kan bara utveckla det här lite. Om det nu är som så att man inte kan göra om det som obj refererar till eller göra om obj från en iNoise-referens till en animal-referens, om det blir null eller vad det nu än vara för någonting. Null ska jag låta vara osagt förresten. Då kastas ett undantag när man skriver på det här viset. Skriver jag på det här viset däremot, om det nu är som så, om obj inte kan göras om till en referens av typen animal, då kastas inget undantag utan returneras det null i det här fallet. Så anropet från rad 13, det går jättebra att göra om det i det fallet eftersom man ärver ifrån canine som ärver från animal, va? Så det går ju jättebra att göra om det där iNoise-kopplet till ett animal-koppel då. Ja, nu har jag inte skrivit animal där, jag skrev var där bara för att spara mig några tecken. I det andra fallet där vi anropar från rad 10 var med man och rad 13 med car. Okej, car, då vi refererar till ett car-objekt, det går inte att göra om till ett animal, va? Eftersom den car inte ärver därifrån. Och då kommer animal att bli null i så fall. Det är så som S fungerar. Jämfört med att skriva klassens namn inom parentes framför. Och det där utnyttjar jag genom att om det nu är som så, if animal skilt från null, då vet jag att den här refererar till ett animal-objekt. Då kan jag säga, kan jag då säga till, ja, käka. Hur många gånger tror ni att man vill göra en sån här sak och undersöka för en referens refererar till null, och om den inte gör det så vill jag anropa en metod? Rätt ofta. Så därför för några år sedan så kom det alternativet då. Att istället för att skriva den if-satsen jämföra med noll och sånt där, så okej, frågetecken, punkt. Det här är på väg in i JavaScript också. Det ligger som ett förslag och jag kommer inte ihåg om det var stage 2 eller stage 3, så den har hunnit rätt så långt i processen att bli godkänd, men den är på väg in i alla fall, och det här underlättar ju jättemycket. Då slipper man mycket sådana if-satser som man idag är tvungen att skriva, va?
Men den är på väg in, jag kommer inte ihåg vad apparaten kommer att heta där i JavaScript. Men det är det som, ni hänger med på rollen som frågetecknet har här nu då. Så jag menar, det är ju rätt så smart då. Man kan ju liksom skriva rätt så långa uttryck här nu och skriva utropstecken och punkt och allt möjligt sånt här. Så man slipper hålla på massa if-satser egentligen. Sen är det bara frågan om ökade läsbarheten. En vanlig fråga. Eller en vanlig sak skulle jag vilja säga. Så ja, alltså trots att vi har noise, iNoise-referens här i form av OBJ här nu, så kan vi göra om det här till någonting annat. Så, som gör att vi en och samma metod trots allt kan anropa metoder som inte definieras av iNoise här, utan om det är någon specialfall på något sätt. Brukar man använda saker och ting på det här viset? Ja, jag vet inte riktigt. Jag skulle nog inte löst det på det här viset egentligen, men jag ville bara här med det här exemplet visa lite på språkets möjligheter vad det erbjuder. Frågan är om man nu kan man, får man inte reda på om animal är null eller inte? Nej, det får du inte. Inte med den här konstruktionen. Lika lite som du fick det med den andra konstruktionen med if-satsen heller, för det talar inte om på något sätt i koden egentligen, utan det här, det är bara exakt, det är ekvivalent där lösningar, de är exakt likadana, det resulterar i samma typ av kod som exekveras. Skulle jag tro. Jag har inte tittat på IL-koden som genereras ut av det här. Jag skulle tro det i alla fall, att det blir en if-sats hur som helst. Jaha, ska vi se här. Null conditional operator heter den där Elvis-operatorn. Tack för det. Okej, ganska mycket nya nyheter egentligen, lite nya koncept. Det här med abstrakta klasser där man samlar funktionalitet som är förbjuden att liksom instansiera objekt och såna här saker. Vi kan ha interface som klasser som inte har någonting med varandra att göra beträffande arvshierarkin förutom objekt då. Okej, där kan vi då tala om då med hjälp av en sån här liten lollipop som man brukar kalla det där, som finns då ovanför klassen där, som talar om att den implementerar just iNoise. Har ni någon glädje av det här JavaScript då? För det här finns ju inte i JavaScript. Om det nu är det språket som ni företagsvis kommer att koda i mest här nu då, framöver, era liv. Ja, vem vet vad det är för något språk som lurar runt hörnet. Har jag, om jag går till mig själv, har jag någon glädje av att känna till de här så byggstenarna när vi sitter och skriver kod? När jag sitter och skriver kod i språk som till exempel JavaScript som inte har stöd för det här. Eller har du det? Nej, det finns ingen reserverat ord som heter interface. Jag tror inte det finns något reserverat ord som heter abstract, men jag tror det finns med på listan. Men det är ju inte implementerat, alltså man bör inte använda det som variabelnamn eller metodnamn i JavaScript. Men jag använder mig, alltså oavsett vilka språk det är som jag håller på med, så tankar som jag har ifrån det ena språket och det andra språket när jag sitter och jobbar i det tredje språket, det färgar mitt sätt att skriva saker och ting. Sen så ska man ju inte ta liksom, aha, nu har jag läst C-sharp-kursen och så här skriver man programkod där. Blir min hustru pissed off. Det är jag som är kocken här där hemma och ska laga festmiddagsmaten och hon är och handlar nu och jag svarar inte. Så vi får väl se vad det blir för något jag lagar till gästerna. Nej, men alltså det jag vill säga är så, bara för att man löser saker och ting i C-sharp och sen så tycker man okej, det där är jätteschysst, bra konstruktion. Jag vill göra så här när jag håller på i till exempel JavaScript. Nej.
man ska jobba med de verktyg som finns i ett språk och liksom inte våldföra sig på det och tvinga sig på saker och ting. Men jag kan ju inte sticka under stol med mig att det finns en hel del i den objektorienterade världen, oavsett om jag har tagit det från C++, ifrån Java eller från C#, som är väl de objektorienterade språken jag betraktar att jag kan. När jag sitter och håller på och jobbar i JavaScript, liksom att säga färga så att säga av jag vill ha någonting som är gemensamt för de här, och kanske jag skapar om jag nu på vilket sätt nu jag vill göra det i JavaScript, alltså där jag samlar funktionalitet på något sätt, va? För det är det handlar om här, vi samlar funktionalitet i form av en abstrakt klass, vi samlar funktionalitet i form av iNoise, eller löften om funktionalitet som det snarare är frågan om när det gäller interface. Va? För det är ju ett kontrakt vi skriver när vi talar om att car ska implementera iNoise, att animal ska implementera iNoise. Då måste det finnas en metod i det här fallet som heter makeNoise i respektive klass. Som gör att när jag kopplar ett koppel till vårt objekt som instans, konkreta objekt som vi har instansierat på något sätt här, så ska jag kunna skicka meddelandet makeNoise då via iNoise-kopplet så att säga. Lite nya koncept, lite nya tankegångar. Har man någon glädje när vi tittar på rent konkret det här med interface då? Ja, man har jättestor glädje av det faktiskt när vi just håller på i C# och i .NET-ramverket när vi börjar jobba med till exempel att skriva webbapplikationer. För där är det rätt så vanligt nämligen att man väljer att skicka, eller att parameterlistan innehåller interface istället för konkreta klasser. Och det där gör det jättelätt för en annan då liksom att göra sina egna varianter för sina egna klasser, och sen låter man de egna klasserna implementera det här interfacet och det där interfacet och det tredje interfacet, och sen så kan jag skicka runt det här i ramverket utan att jag behöver röra någonting i ramverket. Ingenting som vi behöver bekymra oss när vi håller på i Express och lite annat sånt där som finns i JavaScript, men i C# och ASP.NET-delen där kan det vara intressant. Jag tror inte jag ska plåga er så mycket mer faktiskt runt omkring de här bitarna. Utan vi ska väl nöja oss så långt. Schemat var det jag ska titta på, tänkte jag. 1 maj imorgon, ingen handledning. Däremot så är det på torsdag, före och efter lunch. Före lunch är det väl... Jaha, före lunch är det på distans och efter lunch så är det på campus av någon anledning. Men så är det ju. Och sen så såklart examinationsfredag. 0 är det som anmält sig till hittills i alla fall. Till fredagens examinationer där. Ni har fullt upp vad jag förstår. Ni hade väl någon milstolpe här va? Igår eller vad det nu var för något. Så. Ajaja. Men det är upp till er själva att planera saker och ting. Nästa vecka. Då står det här att det ska vara en peer instruction. Den stryker jag, utan det är bara. Jag har inte strukit den än, kan jag säga. Jag ska gå och prata med Katrin om det. Så det är bara handledning onsdag, torsdag. För det är så mycket som jag har gått igenom nu egentligen, det är det som ni definitivt behöver för att, alltså föreläsningsmässigt i alla fall, för att kunna ge er på och lösa den andra examinationsuppgiften. Jag har inte så mycket mer att ge er rent, alltså föreläsningsmässigt innan ni ska kunna lösa den där. Så har ni fått reda på lite mer också. Ja, det här med interface. Veckan som följer därpå så är det schemat som vanligt så som det ser ut. Så det blir föreläsning först om 14 dagar. Frågor? Okej, tack för idag.